Hej, Anna Stens heter jag. Jag ska presentera på den här sessionen som handlar om skogsägarna och skogens sociala värden och försöka ge lite landsbygdsperspektiv på friluftslivet. Jag är forskare i historia vid Umeå universitet och forskningsprogrammet Future Forests. Jag jobbar också tillsammans med Therese Bjärstig som är statsvetare vid Umeå universitet och vi har ett projekt som finansieras av Skogssällskapet också som jag kommer att beröra i den här presentationen. Vi har gjort vad som kan karakteriseras som kvalitativa studier, till skillnad då från Louise Erikssons studier som hon visar som är mer av kvantitativ karaktär. Vi har dels gjort undersökningar av policydokument och så. Och vi har gjort en enkät, men med väldigt en explorativ som vi säger. Där medlemmar i Norra Skogsägarna har fått svara på frågor om hur de ser på skogens upplevelsevärden och estetiska värden. Framför allt. Och sen har vi också intervjuat 57 personer, skogsägare i olika län i Sverige. Fokus i den här presentationen är dels hur vi definierar skogens sociala värden idag, eller hur olika organiserade intressegrupper definierar vad skogens sociala värden är. Och jag ska också berätta om något om vad privata skogsägare i Västerbotten säger om skogens upplevelsevärden och estetiska värden. Och hur de här skogsägarna vi har intervjuat, vad de säger om möjligheten att utveckla nya varor och tjänster kopplade till besöksnäring och friluftsliv. Skogens sociala värden, det är ju ett begrepp man använder sig av bland annat hos Skogsstyrelsen för att prata om annat än virkesproduktion och biodiversitet. Men vad är då skogens sociala värden? Ja, hos Skogsstyrelsen så ser det just nu ut som att det mest handlar om rekreation och friluftsliv och människors upplevelser inom den kategorin. Men vi har då undersökt ett antal olika organisationer och hur de definierar skogens sociala värden. Vi har tittat på skogsbruket och miljöorganisationer, jakt och fiske, turism och rekreation, samiska organisationer, kulturarvsorganisationer och landsbygdsutvecklingsorganisationer. Och vad de associerar till skogens sociala värden. Och här är då en figur som vi har sammanställt som berättar om detta. Här till vänster ser ni de här olika grupperna, intressegrupperna, kategorier. Och de blåa fyrkanterna är de värden eller produkter eller saker som de här olika intressegrupperna associerar som sociala värden. Och då ser vi här att turism och rekreation hamnar överst. Det är det man mest frekvent hänvisar till. Sen har vi under kategorin food, mat, har vi jakt och fiske och bärplockning och svampplockning och sådana saker. Sen har vi bland annat arbetstillfällen som nummer tre, som ger produktionsvärden också. Och sen har vi kulturarv och tillgänglighet. Tillgänglighet är framför allt allemansrätt som man hänvisar till som ett socialt värde. Och estetik, skönhetsvärden. Och sen längre ner så har vi sociala relationer. Vi har tystnad, biodiversitet. Vi har färskt vatten. Och vi har arbetsförhållanden eller arbetsmiljö som är en väldigt viktig fråga
i andra länder. Och när man pratar om skogens sociala värden så är det ofta det man pratar om. Både arbetstillfällen inom skogsindustrin och arbetsförhållanden är det mycket man pratar om. När man pratar om sociala värden faktiskt. Men det är inte i Sverige idag. Utan här är det framförallt turism och rekreation man syftar på. Men vi har också spirituella och religiösa värden. Och sist i den här, det som existerar, men även om det är väldigt inte så frekvent, så associerar man också till slöjdämnen till exempel. Saker som man kan hämta ur skogen och slöjda med och så. Och det är bland annat samerna som associerar till det. Vilket då inte är så ovanligt heller i ett internationellt sammanhang. Man pratar om skogens sociala värden. Ja, så vad man kan säga här är ju att okej, turism och rekreation ligger högt. Det är någonting man associerar till väldigt frekvent. Men vi har också en rad andra saker som hör ihop med skogens sociala värden enligt de intressegrupper vi har i Sverige idag. Sen ska vi ta upp den här frågan om skogsägare i Västerbotten bryr sig om skogens skönhet. Och det här är en fråga som dyker upp när jag var i Kanada och USA och undersökte hur man där förhåller sig till skogens estetiska värden just och hur man förvaltar dem eller hur man försöker främja dem och så inom skogsbruket. Och då var jag nyfiken på hur man resonerar i norra Norrland kring de frågorna. Betyder de någonting där också eller är det bara på den urbaniserade nordamerikanska västkusten man bryr sig om sådana frågor? Det visade sig när jag gick ut med en enkät och frågade om detta. Om det finns delar av skogsägarnas skogsinnehav som de tycker är särskilt fina och därför vårdar på ett särskilt sätt, så var det ganska många som ansåg sig ha sådana platser som de tog hand om för att de var vackra just. Eller gav dem upplevelser. Och de trivdes i dem. Jag frågade också om de någon gång fått rådgivning om hur man kan sköta skogen för estetiska och andra upplevelsemässiga värden. Och där var det något tveksamt. Det var mycket färre som... Det var inte så många som hade fått sådana råd. Jag frågade också om de tyckte att man borde göra mer för att främja skogslandskapets estetiska värden. Och då var det ganska många som tyckte att det borde man göra. Sammanfattningsvis i den här undersökningen så menade man att välskötta skogar var vackra. Det vill säga röjda och gallrade skogar. Det fanns en sorgsenhet över att skogar såg övergivna ut. Och ja, man ville vårda skogens upplevelse och skönhetsvärden främst för sin egen skull men också för andras i samhället. Man kände ett visst ansvar för det och man vill också vårda den för gångna och framtida generationers skull och för myndigheternas skull. Och när jag frågade om hur man tyckte att det här skulle styras i framtiden, myndigheterna ska läggas i eller inte, så säger man: ja, vi vill gärna ha kreativa idéer och tips och råd från myndigheterna och andra. Men vi vill inte ha några tvingande åtgärder. Det är väldigt typiskt för skogsbruket och skogsägarna idag. Att säga så och tycka så. Sen har vi den frågan om nya varor och tjänster. Och här har vi då bara väldigt preliminära resultat än så länge. När vi har intervjuat skogsägare i olika län. Det vi har märkt är att de inte har såna, de har inte så
väldigt mycket kreativa idéer, de som vi har intervjuat. Och det de associerar till är ju främst besöksnäringen och olika varor och tjänster man ser finns där, som stuguthyrning och guidade turer och sånt där. Och de uppger också att de inte själva är särskilt intresserade av att utveckla nya varor och tjänster av den här karaktären. Och varför inte? Jo, därför att dels man vill behålla sina smultronställen för sig själv. Man har sin gård, sin skogsegendom. Man ser det som en del av sin livsstil och identitet. Det är ett arv. Man vill inte exploatera den på ett sånt sätt så att man öppnar upp den för andra. Man har ett för litet innehav, en vanlig orsak som uppges. Man kanske delar ägandet med andra. Man måste samordna med. Och sen så just att det är mycket jobb och en osäker lönsamhet i den här besöksnäringsbranschen som man ser det. Vi ser också tendenser till skillnader mellan olika skogsägare. Och då har vi bland annat att markägare i sydligare län verkar vara lite mer positiva till möjligheten att förädla skogens sociala värden. Det vill säga framförallt i besöksnärings syfte. Och sen att kvinnliga skogsägare är mer positiva än män. När det gäller det här med att främja friluftsliv och rekreation. Så här är exempel på våra publikationer som vi har, som ni kan titta närmare på. Så, tack för att ni lyssnade.